kul att ni vill vara med i Melodifestivalen. Tack för att jag får komma. Tack för det. Jag skriver ju på norska på Facebook ibland. Så. Thank you very much. Ring ding ding. Ring ding ding. Hatti hej. Hatti ho. Ho. Ho ho ho. Vad tänker vi ta på den här gången? Du, vi tänker att det är ju Melodifestivalen, så vi bör göra något som är relevant för Melodifestivalen. Och så är ju vi norska och vi är i Sverige. Vänta, jag bara skakar, ser du? Ja, alltså jag filmar. Ja, okej. Så. Vi laget monument i England. Men så tog de steinen och hämtade de från Wales. Ja, men detta är med Melodifestivalen, så då är det inte så nöje vad de gjorde på sätt att stein går i Skottland. Just det, ni är det. Ja! Vi tänker, ett nummer. Där Sveriges Petter Jöback kommer yes. Först, och så kommer Norge, eller Petter Northug, och in med på det. Ja. Åh, underbart. Nu. Vad bra han sjöng. Och ditt knä är underbart stöd. Om du inte tar mig på där på... Jag gör ingenting. Nej, jag gör så får jag slappna av mig. Jag gör ingenting. Vänta, så får jag slappna av med vänster hand. Jag måste byta hand. Så. Kan du ta den över här? Så. Så. Kolla här. Min kamera alltså. Det är inte lätt när jag skakar av en nej, mässa. Nej, men alltså nu skakar jag inte så mycket. Men ibland så skakar jag väldigt. Mm. Oj. Det ska vara norrmän för det, eller norska människor. Nej, jag bara skojar, men de nej, är nej, faktiskt underbara. Nej, alltså vilken låt. Fan vad jag är. Det här är verkligen min musik. I love this kind of music. Thank you.
passar med mig också. Och det första steget är att få poängen ifrån de 11 internationella. Vad kul att höra. Tillsammans kommer det att få poängen ifrån de 11 internationella. Och Lida hemma står på hälften. När vi får kontakt med en jurymedlem så är poängen 1, 2, 4, 6. Kom på välja. Du vill ha en whisky eller du vill ha en öl. 10 och ett återvärda. Då blir det dags att säga Hello Estonia and Matt Dormant. Godkväll Sverige. Godkväll. Hello. And thank you very much for such a wonderful show. You did it again. Thank you. Thank you. Ska du få följa med? Ska vi titta i köket? Kom. Kom. Vi går titta i köket. Så, vi går titta i köket. Titta i köket. Var är maten? Finns det något gott då? Lullibullan, titta här. Gott. Här är köttet då. Var är sitter? Jag vet inte. Här. Där är sött. Lillebullen, ska du ha? Ska du ha? Nu ska lillebullen få lite kött. Här, så.